Lektion 1. Det oförutsedda äventyret. God kväll, Anna. Hur var din senaste resa? God kväll, John. Tyvärr gick det inte som planerat. Åh nej! Förstörde det hela din resa, eller kunde du återhämta dig? Det var ganska utmanande till en början. Jag lyckades dock hitta ett sätt att njuta av mig själv. Jag är glad att höra det. Vad exakt gick fel? Jag tappade min resväska på flygplatsen. Den innehöll de flesta av mina tillhörigheter. Det måste ha varit otroligt stressande. Hur hanterade du situationen? Jag rapporterade förlusten omedelbart. Tack och lov var flygbolaget till stor hjälp. Gjorde de dig någon hjälp medan du väntade på din resväska? Ja, de erbjöd mig ett gratis kit med viktiga föremål. Det var generöst av dem. Vilka artiklar ingick i satsen? En tandborste, tandkräm och en grundläggande uppsättning kläder tillhandahölls. Det är viktiga nödvändigheter. Lyckades de hämta din resväska? Efter 2 dagar hittade de den och levererade den till mitt hotell. Det måste ha varit en lättnad. Hur tillbringade du dessa 2 dagar utan dina saker? Jag fokuserade på att utforska staden. Det tvingade mig att vara mer spontan. Det låter som en silver lining. Vilka äventyr inledde du dig på? Jag besökte lokala marknader och provade olika gatamat, vilket var härligt. Gatumat är ofta hjärtat i en stadskultur. Vilka var dina favoriträtter? Jag njöt särskilt av ett smakfullt bakverk fyllt med kött och kryddor. Det låter gott. Har du också upplevt några lokala attraktioner? Absolut. Jag tog en guidad tur i det historiska distriktet. Att lära sig om historia berikar reseupplevelser. Vad upptäckte du? Arkitekturen var fantastisk. Varje byggnad hade en unik historia att berätta. Det låter fascinerande. Träffade du några intressanta människor under dina resor? Jag träffade faktiskt flera lokalbefolkningen som erbjöd inblick i sin kultur. Dessa anslutningar leder ofta till minnesvärda upplevelser. Jag håller med. Jag lärde mig mycket utöver vad jag hade förväntat mig. Ibland kan de oväntade svängarna leda till de bästa minnena. Exakt. Att förlora min resväska förvandlades till ett oförutsett äventyr. Det är fantastiskt hur perspektiv kan förändra en situation. Absolut. Jag återvände hem med berättelser som jag värnar om. Jag är glad att höra att du har kunnat anpassa dig. Tack, John. Nästa gång ska jag vara mer förberedd. Beredskap är alltid en bra strategi när du reser. Ja, jag kommer att skapa en checklista för att se till att jag inte glömmer någonting. Det kommer definitivt att hjälpa dig på framtida resor. Jag lärde mig värdefulla lärdomar av denna erfarenhet, trots frustrationerna. Dessa lektioner kommer att stanna hos dig och förbättra dina framtida äventyr. Jag ser fram emot min nästa resa redan, beväpnad med nya insikter. Det är anda. Äventyr väntar runt varje hörn.
Ja, det gör det. Resor erbjuder oändliga möjligheter till utforskning. Jag kan inte vänta med att höra om din nästa resa. Tack, John. Jag hoppas att det blir ännu mer berikande. Jag är säker på att det kommer att bli det, och jag ser fram emot vårt nästa samtal om det. Lektion 2. Planera den perfekta resan. God eftermiddag, Anna. Jag har nyligen hört talas om ett vackert resmål att besöka. God eftermiddag, John. Det låter fantastiskt. Var är den här platsen? Det är en kuststad känd för sina fantastiska stränder och livliga kultur. Jag är fascinerad. Vad gör den här staden speciell? Staden erbjuder hisnande landskap och en mängd utomhusaktiviteter. Det låter härligt. Finns det prisvärda boende där? Ja. Det finns flera budgetvänliga alternativ, inklusive värdshus och vandrarhem. Det är goda nyheter. Jag söker ofta prisvärda platser när jag reser. Det ger mer flexibilitet i planeringen av din resa. Exakt. Jag gillar att avsätta pengar till upplevelser snarare än lyx. Smart tänkande. Upplevelserna skapar varaktiga minnen. Vilka aktiviteter kan man delta i när man besöker denna kuststad? Du kan njuta av simning, vandring och utforska lokala marknader. Dessa aktiviteter låter roliga. Finns det några guidade turer tillgängliga? Ja, det finns turer som fokuserar på stadens historia och naturliga skönhet. Att lära sig om den lokala kulturen förbättrar reseupplevelsen. Det gör det verkligen. Du får insikter som du inte hittar i reseböcker. Finns det några populära matställen som du skulle rekommendera? Staden är känd för sina fisk- och skaldjursrestauranger. Färska fångster serveras dagligen. Det är underbart. Jag älskar att prova lokala rätter när jag reser. Du bör också prova gatumaten. Det erbjuder en unik smak av kulturen. Street food ger ofta en genuin upplevelse av lokala smaker. Exakt. Du kan tillbringa en dag helt enkelt med att utforska den lokala matscenen. Det låter som ett tillfredsställande sätt att spendera min tid på. Har du funderat på den bästa tiden att besöka denna kuststad? Jag tror att sen vår eller tidig höst skulle vara perfekt. Du har rätt. Vädret är behagligt och folkmassorna är mindre. Det är vettigt. Att ta bort mindre trånga tider förbättrar upplevelsen. För att inte tala om, boende kan ofta vara billigare under dessa perioder. Det är en betydande fördel. Vad sägs om aktiviteter under kvällen? Det finns strandeldar och levande musikevenemang som du kan njuta av. Så härligt. En kväll vid stranden låter perfekt. Det skapar en avkopplande atmosfär att varva ner efter en dag med utforskning. Jag kan redan föreställa mig själv där och njuta av solnedgången. Solnedgångarna är helt fantastiska och målar himlen med livfulla färger. Det låter förtrollande. Jag skulle gärna fånga dessa stunder i fotografier. Fotografier är ett bra sätt att minnas sådana vackra upplevelser. Ja, de bevarar minnen i många år framöver.
Planerar du att resa med någon eller föredrar du soloäventyr? Jag tycker om att resa med vänner eftersom att dela erfarenheter berikar dem. Jag håller med. Erfarenheter som delas med andra blir ofta mer meningsfulla. Har du planer på att besöka denna kuststad själv? Jag funderar på att organisera en resa i sommar. Du borde. Jag skulle gärna gå med om datumen stämmer överens. Det skulle vara underbart. Att resa tillsammans kan skapa oförglömliga minnen. Jag är säker på att vi skulle ha en fantastisk tid att utforska. Vi kan också skapa en resevlogg för att dokumentera vår resa. Det är en utmärkt idé. Det kan informera andra och inspirera dem att besöka. Vi skulle dela tips och rekommendationer från våra erfarenheter. Jag ser fram emot att diskutera ytterligare detaljer om resan. Ja, låt oss snart slutföra våra planer. Jag är upphetsad över utsikterna till detta äventyr. Tillsammans kommer vi att göra det till en extraordinär upplevelse. Lektion 3. Planera nästa äventyr. God morgon, Anna. Har du funderat på ditt nästa resmål? God morgon, John. Ja, jag har funderat på en resa. Självklart. Vart vill du åka och när? Jag måste resa från Manchester till Paris. Jag hoppas åka nästa månad. Paris är en vacker stad. Vilka är dina huvudintressen där? Jag vill utforska konstscenen, särskilt Louvre. Louvren är ett fantastiskt museum. Har du besökt den tidigare? Nej, det har jag inte. Jag har alltid velat se Mona Lisa. Den målningen är ikonisk. Du kommer säkert att njuta av upplevelsen. Jag tror det. Dessutom vill jag promenera längs floden Seine. Seinen erbjuder vacker utsikt över staden. Planerar du att ta en båttur? Ja, jag skulle gärna vilja. En båttur verkar vara ett perfekt sätt att se sevärdheterna. Det är det verkligen. Du kan njuta av landmärkena medan du kopplar av på vattnet. Dessutom vill jag besöka Montmartre. Jag har hört att det är charmigt. Montmartre har en rik konstnärlig historia. Atmosfären är unik. Jag ser fram emot att njuta av det lokala köket också. Det franska köket är känt över hela världen. Har du specifika rätter i åtanke? Jag vill prova escargot och ett härligt bakverk. Båda är utmärkta val. Du kommer att ha ett kulinariskt äventyr. Absolut. Jag planerar att besöka ett konditori och smaka traditionella croissanter. En färsk croissant i Paris är ett måste. Det kommer att överträffa dina förväntningar. Jag kan inte vänta. Har du rest till Paris förut, John? Jag har. Resan var full av oförglömliga upplevelser. Vad var höjdpunkten på din resa? Att besöka Eiffeltornet vid solnedgången var hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Utsikten måste ha varit spektakulär. Det var verkligen. Stadsljusen som omfamnade horisonten var magiska.
Jag hoppas kunna ta vackra bilder under mitt besök. Du kommer säkert att ha många möjligheter till fantastiska bilder. Jag tänker dokumentera mina äventyr i stor utsträckning. Det är en utmärkt idé. Det gör att du kan återuppleva minnena. Ja, jag vill dela mina erfarenheter med vänner och familj. Att dela reseberättelser inspirerar ofta andra att utforska också. Jag hoppas att mina berättelser kommer att uppmuntra dem att besöka nya platser. Din passion för resor är smittsam, Anna. Tack, John, att resa vidgar ens perspektiv. Jag håller helhjärtat med. Varje resa lär oss något nytt. Verkligen. Det berikar vår förståelse för olika kulturer. Har du några problem med att resa under denna tid? Jag kommer att se till att kontrollera resebegränsningar och säkerhetsriktlinjer. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att hålla sig informerad är avgörande. Jag kommer också att investera i reseförsäkring för sinnesfrid. Det är ett klokt beslut. Det är alltid bra att vara förberedd. Ja, jag vill njuta av min resa utan onödiga bekymmer. Din planering kommer att löna sig. Det låter som om du är redo för ett äventyr. Jag känner mig upphetsad över denna nya resa. Jag är upphetsad för dig också. Kom ihåg att kärnan i resor är upplevelsen. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för din uppmuntran, John. Du är mycket välkommen, Anna. Jag kan inte vänta med att höra om dina äventyr i Paris. Lektion 4. Äventyret i Green Valley. God morgon, Anna. Funderar du på några resor den här säsongen? God morgon, John. Jag funderar på att besöka Green Valley National Park. Jag har hört många underbara saker om Green Valley National Park. Det är känt för sina hisnande landskap och olika vilda djur. Absolut. Bilderna jag har sett visar fantastisk naturlig skönhet. Jag läste att det finns många vandringsleder som passar alla färdighetsnivåer. Det är utmärkta nyheter. Jag gillar att vandra, särskilt på pittoreska platser. Jag också. En bra vandring gör att man kan få kontakt med naturen. Har du ett specifikt spår i åtanke att utforska först? Jag funderar på Fern Trail. Det sägs vara ganska naturskönt. Jag har hört att Fern Trail är kantad med vackra växter och träd. Ja, det är det. Den livliga grönskan sägs skapa en lugn atmosfär. Det låter härligt. Planerar du att åka ensam eller med vänner? Jag planerar att bjuda in några vänner att följa med mig på detta äventyr. Det kommer att förbättra upplevelsen. Att utforska naturen är roligare med sällskap. Jag håller med. Alla kan dela historier och njuta av landskapet tillsammans. Har du kollat väderprognosen för när du planerar att åka? Ja, prognosen ser lovande ut. Det bör finnas solsken och milda temperaturer. Perfekt vandringsväder. Det kommer att göra upplevelsen ännu bättre. Jag hörde också att det finns picknickområden i parken.
En picknick låter härligt efter en lång vandring. Jag planerar att packa några smörgåsar och förfriskningar till alla. Det är en fantastisk idé. Frisk luft och god mat är en bra kombination. Ja, jag tror att det kommer att göra vår resa minnesvärd. Bortsett från vandring, finns det några andra aktiviteter du vill göra? Jag skulle vilja prova fågelskådning. Parken är hem för många arter. Fågelskådning kan vara fascinerande. Att observera dem i deras naturliga livsmiljö är givande. Verkligen. Jag hoppas kunna ta några vackra bilder också. Att fånga minnen visuellt ger äventyr en speciell touch. Jag håller med. Gillar du att fotografera när du reser? Ja. Jag tycker att det är ett bra sätt att bevara upplevelser. Det är också ett fantastiskt sätt att dela dina resor med andra. Det är sant. Jag tycker om att dela berättelser och bilder med vänner. Har du besökt Green Valley National Park tidigare? Tyvärr har jag ännu inte haft möjlighet. Du bör överväga att följa med oss på denna resa. Jag skulle gärna gå med dig. Att utforska med vänner är alltid kul. Det kommer att bli en glad upplevelse med gott sällskap. Jag ska kolla mitt schema för att se om jag är tillgänglig. Hoppas du klarar det, John. Ju mer, desto bättre. Jag håller med. Hur länge planerar du att stanna i parken? Jag funderar på en dagsutflykt, men ett helgäventyr kan vara ännu bättre. En helg skulle möjliggöra mer utforskning och avkoppling. Exakt. Det finns många dolda pärlor att upptäcka i parken. Att planera en längre vistelse skulle låta dig fördjupa dig helt i naturen. Ja, jag kommer att diskutera det med mina vänner. Låt mig veta hur det går. Jag vill höra om alla äventyr. Jag kommer säkert att dela allt. Tack för din entusiasm, John. Tack för att du inkluderade mig i dina planer, Anna. Jag ser fram emot äventyret i Green Valley National Park. Nummertecken lektion 17. Resan till hållbart liv. God morgon, Anna. Har du någonsin funderat på att leva mer hållbart? God morgon, John. Ja, jag har övervägt det ofta. Det är ett viktigt ämne. Jag håller med. Hållbart liv är avgörande för vår planets framtid. Vad väckte ditt intresse för detta ämne? Jag läste nyligen en bok om att minska avfall och spara resurser. Det låter upplysande. Vilka var några viktiga punkter som du tyckte var övertygande? Boken betonade vikten av kompostering och återvinning. Kompostering kan avsevärt minska avfallet. Har du börjat kompostera? Jag har. Det är fascinerande att se hur organiskt avfall kan förvandlas till näringsrik jord. Det är underbart. Det är som att ge tillbaka till jorden. Exakt. Dessutom diskuterade boken användning av återanvändbara produkter. Återanvändbara föremål är verkligen ett nyckelelement i ett hållbart liv. Jag har bytt till återanvändbara shoppingpåsar och vattenflaskor. Det är utmärkta val. Det minskar plastavfallet avsevärt.
Jag har också börjat köpa produkter med minimal förpackning. Det är en bra övning. Det uppmuntrar företag att minska överskottsförpackningar. Det gör det. Att stödja miljömedvetna varumärken kan göra skillnad. Har du besökt några lokala bondemarknader? Ja, jag besökte en nyligen. Produkterna var färska och lokalt framställda. Lokala marknader främjar samhället och minskar transportutsläppen. Jag kände mig bra att stödja lokala bönder medan jag njöt av ekologiska produkter. Det är en win-win situation. Upptäckte du några nya livsmedel? Jag provade en mängd olika Arvegostomater. De var utsökta. Heirloom-tomater har så rika smaker. Jag njuter av dem i sallader. Ja, jag planerar att experimentera med dem i min matlagning. Matlagning med färska ingredienser förbättrar smakerna i vilken maträtt som helst. Jag har också försökt laga mer växtbaserade måltider. Det är ett hälsosamt val. Växtbaserade dieter kan vara mycket näringsrika. Jag håller med. De kan också minska koldioxidavtrycket i samband med djurjordbruk. Du gör otroliga förändringar, John. Tack, Anna. Jag hoppas kunna inspirera andra att överväga hållbara metoder. Dina ansträngningar kan leda till en ringeffekt inom samhället. Jag tror att varje liten åtgärd bidrar till en större rörelse. Verkligen. Har du tänkt på framtida hållbara projekt? Jag funderar på att organisera ett samhällsstädningsevenemang. Det är en fantastisk idé. Det skulle kunna öka medvetenheten om lokala miljöfrågor. Jag hoppas kunna samla volontärer för att hjälpa till med städningen. Jag skulle gärna hjälpa till. Det är viktigt att skydda våra naturliga utrymmen. Tack, Anna. Ditt engagemang kommer att göra skillnad. Tillsammans kan vi främja en hållbar kultur i vårt samhälle. Ja, det är målet. Jag kommer att börja planera evenemanget snart. Snälla, håll mig uppdaterad. Jag ser fram emot att bidra. Jag kommer säkert att dela detaljerna med dig. Det är inspirerande att se individer agera för en bättre framtid. Tack för ditt stöd, Anna. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan. Absolut. Låt oss fortsätta att förespråka ett hållbart liv. Ja, låt oss föregå med gott exempel och inspirera andra på vägen. Lektion 5. Utbildningslandskapet. God eftermiddag, Anna. Jag läste om utbildningssystemet i USA. God eftermiddag, John. Det låter intressant. Vad lärde du dig? Jag upptäckte att vissa städer kan ha ett gymnasiesystem. Ja, jag tror att systemet rymmer barn från klass 7 till klass 9. Exakt. Det fungerar som en övergång mellan grundskolan och gymnasiet. Det är en viktig fas i ett barns utbildningsresa. Det är det verkligen. Eleverna står inför olika justeringar under denna tid. Vilka är några av de grundläggande förändringarna de upplever? Akademiskt blir ämnena mer specialiserade och utmanande.
Det kan vara ganska krävande för studenter. Hur anpassar de sig? Många gymnasieskolor erbjuder vägledningsprogram för att hjälpa eleverna att anpassa sig. Vägledningsprogram är fördelaktiga. De kan ge stöd och resurser. Ja, rådgivare finns tillgängliga för att hjälpa studenter med akademiska och personliga frågor. Det stödsystemet är viktigt under dessa formativa år. Det hjälper eleverna att utveckla sociala färdigheter och bygga självförtroende. Vilka ämnen erbjuds vanligtvis i gymnasieskolor? Kärnämnen som matematik, naturvetenskap, engelska och samhällsvetenskap är viktiga. Finns det valfria kurser också tillgängliga? Ja, studenter har ofta möjlighet att välja valfria ämnen som konst eller musik. Valfria gör det möjligt för eleverna att utforska sina intressen. Det kan vara ett bra sätt att främja kreativitet. Verkligen. Att delta i aktiviteter som band eller teater kan vara berikande. Fritidsaktiviteter spelar också en viktig roll i studenternas utveckling. Ja, de främjar lagarbete och ledarskapsförmåga. Hur förbereder gymnasieskolor eleverna för gymnasiet? De ger grundläggande kunskaper, studiefärdigheter och utvecklingsprogram. Det är tröstande att veta att skolor prioriterar förberedelser för nästa steg. Absolut. Denna förberedelse är avgörande för elevernas framgång. Är gymnasieskolor vanliga i varje stat? Inte nödvändigtvis. Vissa regioner kan ha mellanskolor som omfattar klass 6-8 istället. Det är intressant. Finns det någon skillnad i läroplanen mellan gymnasiet och mellanstadiet? Läroplanen kan variera, men målet förblir konsekvent: att underlätta studenttillväxt. Jag förstår. Varje system verkar ha sin egen inställning till utbildning. Ja, lokala samhällen påverkar ofta utbildningssystemets struktur. Hur påverkar denna variation elevernas upplevelser? Det innebär att eleverna kan ha olika möjligheter beroende på var de bor. Det är vettigt. Tillgång till resurser kan i hög grad påverka utbildningens kvalitet. Exakt. Skolor med mer finansiering kan ofta erbjuda olika program. Jag hoppas att alla studenter kan få utbildning av hög kvalitet, oavsett var de befinner sig. Det är verkligen viktigt för att främja lika möjligheter. Utbildning är en av pelarna i personlig och samhällsutveckling. Det är sant. Det formar individer och styr samhällets framsteg. Jag anser att utbildningssystemen ständigt måste anpassas för att möta elevernas behov. Jag håller med. I takt med att samhället utvecklas måste även utbildningssystemet utvecklas. Det är inspirerande att tänka på utbildningens potentiella framtid. Det finns många möjligheter till innovation och förbättring. Jag ser fram emot att se hur dessa förändringar utvecklas genom åren. Jag också. Anna, utbildning är fortfarande ett fascinerande och viktigt ämne. Tack för den engagerande diskussionen, John. Nöjet är mitt, Anna. Jag tycker om att utforska dessa ämnen med dig. Lektion 6. Utforska djupet av psykologi. God eftermiddag, Anna. Jag deltog nyligen i ett fascinerande seminarium om psykologi.
God eftermiddag John. Det låter spännande. Vilka ämnen behandlades? Seminariet berörde olika aspekter av psykologi. Dessa är bara några av de många områdena inom psykologi. Vilka specifika områden fokuserade de på under seminariet? De utforskade kognitiv psykologi, beteendepsykologi och socialpsykologi. Var och en av dessa områden är rik på information. Vad fascinerade dig mest? Jag tyckte att kognitiv psykologi var särskilt intressant. Den studerar hur människor tänker och bearbetar information. Att förstå tankeprocesser kan ge värdefull insikt i mänskligt beteende. Exakt. Det förklarar hur individer fattar beslut och löser problem. Det är en kritisk aspekt av det dagliga livet. Hur tillämpas kognitiv psykologi i verkliga scenarier? Till exempel påverkar det utbildningsstrategier genom att identifiera effektiva inlärningstekniker. Det är fascinerande. Finns det några tekniker du lärt dig om som är särskilt effektiva? Ja, tekniker som upprepning med avstånd och aktiv återkallelse förbättrar retentionen. Jag har hört talas om dessa strategier. De uppmuntrar utveckling av långsiktigt minne. Verkligen. De är praktiska verktyg för både studenter och yrkesverksamma. Vad sägs om beteendepsykologi? Vilka insikter gav seminariet? Beteendepsykologi undersöker hur yttre faktorer påverkar beteende. Det är vettigt. Det fokuserar på observerbara handlingar snarare än interna tankar. Rätt. Det används ofta i terapeutiska miljöer för att ändra beteenden. Tekniker som positiv förstärkning verkar fungera bra. Absolut. Att belöna önskat beteende kan uppmuntra upprepning. Beteendepsykologi ger praktiska tillämpningar inom olika områden. Verkligen. Det är särskilt relevant inom utbildning och terapi. Vad sägs om socialpsykologi? Vilka aspekter diskuterades? Socialpsykologi undersöker hur individer interagerar och påverkar varandra. Det är ett fascinerande studieområde. Det kan hjälpa oss att förstå gruppdynamik. Ja, begrepp som överensstämmelse och grupptänkande diskuterades i detalj. Dessa begrepp påverkar i hög grad beslutsprocesser i grupper. Verkligen. Att förstå denna dynamik kan förbättra kommunikation och samarbete. Jag ser de praktiska konsekvenserna. Kunskap om psykologi berikar många yrken. Verkligen. Psykologi är ett av de mest mångsidiga studieområdena. Det erbjuder verkligen verktyg för att förstå oss själva och andra. Har du någon bakgrund inom psykologi, Anna? Jag studerade psykologi under mina grundstudier. Det väckte mitt intresse. Det är underbart. Vilket specifikt område resonerade mest med dig? Jag drog särskilt till utvecklingspsykologi. Att förstå hur individer växer och förändras är fascinerande. Utvecklingspsykologi ger insikter i livsstadier och milstolpar. Ja, det förklarar kognitiv och emotionell utveckling från barndomen till vuxen ålder.
Varje steg presenterar unika utmaningar och möjligheter. Den kunskap som erhållits kan hjälpa föräldrar och lärare att främja tillväxt. Exakt, det visar vikten av stödjande miljöer. Jag tror verkligen att psykologi förbättrar vår förståelse för mänskliga upplevelser. Jag håller med Anna. Det hjälper oss att navigera i relationer och samhällsdynamik. Seminariet låter berikande. Finns det några uppföljningssessioner planerade? Ja, arrangörerna planerar att vara värd för ytterligare workshops med fokus på praktiska tillämpningar. Jag skulle gärna delta. Praktisk kunskap är ovärderlig. Låt oss hålla varandra informerade om kommande sessioner. Det skulle jag uppskatta, John. Vi kan utforska vidare tillsammans. Tillsammans kan vi avslöja mer om detta fascinerande område. Jag ser fram emot att fördjupa mig djupare i psykologins komplexitet. Det gör jag också, Anna. Det är en resa värd att ge sig ut på. Lektion 7. Den nya lägenheten. God eftermiddag, Anna. Lyckades du hitta mer information om den nya lägenheten? God eftermiddag, John. Ja, jag samlade in uppgifter om priserna i området för uthyrning. Det är fantastiskt att höra. Vad upptäckte du om priserna? De är ganska rimliga jämfört med andra stadsdelar. Jag är glad att höra det. Vilka är de genomsnittliga priserna för en lägenhet med ett sovrum? De genomsnittliga priserna varierar från $800 till $1,000 per månad. Det verkar rättvist. Det är viktigt att hitta en bekväm plats inom budgeten. Absolut. Vad sägs om hyresavtalet? Några specifika detaljer du skulle rekommendera? Ja, det är viktigt att läsa hyresavtalet noggrant. Vilka särskilda aspekter ska jag vara uppmärksam på? Fokusera på hyresavtalets varaktighet och eventuella klausuler om förnyelse. Det är vettigt. Jag vill se till att det passar mina långsiktiga planer. Kontrollera dessutom villkoren för säkerhetsinsättningar och underhållsansvar. Tack för råd. Dessa detaljer kan påverka min upplevelse avsevärt. Det kan de verkligen. Transparens i hyresavtalet är avgörande för sinnesfrid. Jag kommer att hålla ett öga på eventuella dolda avgifter också. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att klargöra alla kostnader på förhand. Jag uppskattar dina insikter. Finns det något annat jag bör tänka på? Se till att du förstår policyn för husdjur och gäster. Jag har ett husdjur, så jag måste bekräfta det. Många lägenheter har strikta regler för husdjur. Det är bäst att klargöra i förväg. Jag kommer att fråga om det när jag gör förfrågningar. Vad sägs om verktyg? Det är viktigt att veta vilka verktyg som ingår i hyran. Det är en bra poäng. Jag vill budgetera effektivt för alla utgifter. Att förstå dina totala månatliga kostnader hjälper dig att planera bättre. Jag kommer att göra mitt bästa för att samla all denna information innan jag undertecknar något. Du mår bra. Ett grundligt tillvägagångssätt kommer att gynna dig på lång sikt. Tack, John.
Jag känner mig mer självsäker nu. Jag är glad att hjälpa till. Har du besökt lägenheten än? Ja, jag turnerade den igår. Den har en härlig utsikt och gott om naturligt ljus. Det låter underbart. Ett ljust bostadsutrymme kan förbättra den övergripande stämningen. Jag håller med. Grannskapet verkar också vänligt. Ett stödjande samhälle förbättrar levnadsupplevelsen avsevärt. Jag kunde se familjer och unga yrkesverksamma i området. Det är en hälsosam blandning. Det leder ofta till en levande lokal kultur. Jag hoppas att träffa nya grannar och få vänner snabbt. Att bygga anslutningar förbättrar din känsla av tillhörighet. Jag tror det. Jag är angelägen om att bosätta mig i min nya omgivning. Din entusiasm är smittsam. Vad är nästa steg för dig? Jag planerar att slutföra min forskning och förbereda frågor till hyresvärden. Det är ett utmärkt nästa steg. Var proaktiv i dina diskussioner. Jag vill se till att det är rätt beslut. Lita på dina instinkter. Hemmet ska kännas bekvämt och välkomnande. Tack för din uppmuntran, John. Det betyder mycket. Jag ser fram emot att höra om ditt nya äventyr i lägenheten. Jag kommer att hålla dig uppdaterad. Jag tror att detta kommer att bli en betydande förändring i mitt liv. Det kommer säkert att bli det. Omfamna det nya kapitlet framöver.